jag säger holy, man hör ju det så fort det börjar snöa, så hör man. Hur lång tid tror ni det här tar? 20 minuter, vi måste gå till alternativet. Ja. Nu filmar jag. Så är det bra? Det känner jag igen. Men de behöver mellanlanda två gånger för att Stockholm, tycker jag var duktigt. Mycket valuta för pengarna. Ja, absolut. Det är dyrt. Ja. Ja, det är väl så där känns det som. Jag ska värma händerna lite. Ja, det är faktiskt en kamera där, hoppas jag. Ja, det blir säkert jättekul. När du gör fil av det, jag tänker på det är skitkul att redigera ihop sånt här från en hel dag här, vet du. Så tar upp när jag filmar det här och så gör man en film av det. En dag när jag filmar nu, ja det gör han. Du flyger bra med D-planen. Nej, nej, det flyger väldigt bra det här planen. Gör det av sig själv nästan. Thank you.
den har åkt framåt lite grann. Så.